tänka var skört nog och det må heller inte vara någon logik I det för det var inte någon logik. Så tror jag verkligen man är på förkert spår hvis man prøver att leda efter logiken för den är där inte och den ska inte vara där för så faller det hela samman.